Ja. Nej, men om du går in på driven och sen klickar in ditt utskott, då kommer du rätt. Ja, vi hörs. Du, vad står på schemat idag? Ja, alltså, grejen är, vi har skitmycket att göra idag. Vi har en jättetuff vecka framför oss. Och det ser ut som skit här inne. Så skulle du kunna hjälpa med att dammsuga idag snälla? Ja, men vad är vår PQS? Har du glömt att vi inte har någon PQS? Ja, ja, jag behöver göra det då. Måste du göra det nu? Ser du inte att det är stimata? Men du bad mig ju dammsuga. Ja, men ändå, vänta lite. Men det går ju snabbare om du bara hjälper till. Ja. Undrar om din skrutterare har lika mycket att göra om dagen. Oh, thank you. So is this my non-dairy, non-sugar, vegan, upside-down vanilla latte? Yes. Are you sure? Yes, ma'am. You sure? Yes. Ah, disgusting. This is worthless. You can take it. You can go. Okay. Allt måste man göra själv. Ja, vad ska man ha på sig idag då? Anna, kan du komma? Ja, just. Så jag tänker så här. Vi kommer ha jättemånga möten med förmännen idag. Mm. Jag känner att vi måste se lite approachable ut. Så vi kanske kan köra på någonting casual. Någonting liksom som gör att de inte kommer vara alltför intimidated att vara runt omkring oss. Så korta kavaj, den här. Alltså jag tänkte ju mer en hoodie. Nej, snälla, vi kan inte se ut som pöben det här. Nej, det funkar inte. Men vet du vad? Nej. Jag tror jag vet. Det här. Det här kommer alla uppskatta att vi har på oss. Vad säger du? Det låter som att... Förresten, anordnade pubben ikväll. Hur många jobbare får jag ha? Du, alltså vi sitter mitt uppe i någonting jätteviktigt just nu. Kan vi ta det här sen? Ja, alltså jag känner mig ganska färdigjobbad för idag. Jag känner att det ska vara för männen alltså. Ja, men det gick så bra. Du, det är inte helt fantastiskt att vi har 2407 medlemmar. Vi är störst i Lund. Alltså vi är verkligen den största nationen i Lund. Vi måste se till att sätta ÖG på plats när de kommer på finsidningen. Finlands val förresten. Ja, men det är det på lördag. Har du bokat biljetter? Nej. Det är pandemi. Just det. Men hörru. Ska vi inte gå på finsidningen istället? Det är väl lika bra va? Ja. Eller har du andra planer på lördag? Nej. Vi kör på det. Vi går då.